Ja, Jesper Karlström, en förlust är per definition tung, men du ska få beskriva den här. Ja, de börjar väl lite bättre än oss, kanske skapar någon chans. Men jag tycker sen har vi ganska bra kontroll på det och vi skapar ju också någon farlig chans där, någon stolpe. Sen så, ja, det går väl lite fram och tillbaks, men ja, de får göra 1-0 i lite slarvigt i positionsspelet där kanske, som vi har snackat om innan, men ja, vi skapar ändå chanser för att göra minst ett mål första halvlek. Sen i andra så, ja, det är ju, ja, 2-0 målet, är liksom, det blir tungt, så det är liksom, då är det en lång uppförsbacke. Men vi gör väl ett försök liksom, och vi har ju, jag tycker vi har några bra chanser efter det också, så om vi får in ett så kan vi nog trycka på lite mer, men de är skickliga på att hålla i bollen liksom, så det blir mycket springa under matchen, så, och speciellt när de har ledningen så blir det extra jobbigt liksom, men ja, det är tufft. Din egen insats idag? Nej, jag tycker väl att jag gör det helt okej. Jag vill inte så mycket misstag, men skulle väl kanske vilja vara lite mer delaktig framåt, men ja, helt okej. Derby nu om en vecka, nu ska man börja fokusera på det direkt. Ja, det är ju bara, vi går igenom matchen imorgon antar jag, och sen är det ju bara fokus på nästa liksom, så att det är ju att deppa lite ikväll, och sen är det ju som vanligt nya tag.